till en rökning. Det knackar skor. Vassbränner vi för fan. Gammal skit är det. Vad har du? Här är det jävla. Det tror inte jag, jag vill gå längre. Nej. Det var ett fan. Det var så jävla hyppigt. Nu har vi en luck till. Just det, sen får man nog fan gå in i det lilla hålet där borta. Åh, oh, nej tack. Ja, det här har vi tagit till. Nej, vi skiter i den här vi har kvar. Ja, det var stopp där. Vad fan hade du med i stopp ju? Vad i helvete går det? Vad fan kan man gå då? Jag får en sten i huvudet av oss som slänger ner den. Det är någon där. Får man ju ha bad? Får man ha badkläder på sig? Ja, jag vill ha en sida. Nu har vi ut den här. Jag håller inte nävarna längre. Sorry. Jag håller inte nävarna längre. Yes, sir. Det var ju den här dokumentären här. Åh, fast. Det är schysst mining på gång. Ja. Inte där. Det har man kunnat göra klokt eller? Är det inte tre marker som händer om man räknar vad det är? Åh jävlar det. Lukten. Undrar om det är det här som är kyrkan? Thank you.
här. Jag ska lösa. Jag ska lösa.
Allt är tillbaka på lördagen. Det blir ju lätt att man är där när man har varit ute en gång. Ja, det är ju lätt att man är där. Man är förhöjda av flygor. Det är ju det bästa hålet. Det är väldigt långt hål. Det var varmt. Helvete vad varmt det var. För denna gången. Over and out, en vanlig dag. Ja.